2115 genom två punkter på kurvan. Y är lika med x upphöjt till 2 går en sekund. Jag hoppas att ni kommer ihåg vad en sekund. Den går, den korsar kurvan två gånger i två punkter. Bestäm sekantens lutning och om punkterna har koordinaterna 3 och 5. Så sekant då har vi A där. Vi tar I av 5, så tar jag med I av 3, dividerat med 5, så tar jag med 3. Det är den som de menade i A. Så har vi 5, har vi 5 upphöjt till 2, så tar jag med 3 upphöjt till 2, dividerat med 2. Så har vi 25, så tar jag med 9, dividerat med 2, då är det 16, blir det 8. B. En annan penna kanske. B där då. Negativ 2 och 0. Så har vi I av 0. Så tar jag med I av negativ 2. Dividerat med 0. Så tar jag med negativ 2. I av 0 är 0. I av negativ 2 är negativ 2 upphöjt till 2. Dividerat med 2. Så har vi negativ 4 dividerat med 2. Så har vi negativ 2. Finns det C? Ja. 1. Så har vi 1 plus H. I där då. Så tar jag med I av 1 dividerat med 1 plus H. Så tar jag med 1. Den här är 0. Vi kan ta det här nära då. Så har vi 1 plus h upphöjt till 2. Så tar jag med 1 upphöjt till 2. Dividerat med h. Så har vi 1 plus 2h. Adderar med h upphöjt till 2. Så tar jag med 1. Dividerat med h. Den här är 0. Sen har vi 2h. Adderar med h upphöjt till 2. Dividerat med h. Och sen vi har gemensam faktor som är h. Det är 2 addar med h, dividerat med h. Här blir 1, så har vi 2 plus h.